Ve allora ci chiuderò. Che fa merda. Sono andato a vedere il mio cesto, guarda. Come va? Flott. Bra, Per. Non lo vedo mai. Hvor høyt var det, sa du? Ja, jeg tror det 3-4 meter over bakken. Eller vi ser det. Nei, nå tar jeg han der. Nå mangler vi kapteinens
Det är ju för evigt, det här som att det kommer i generationer. Det är vad ska lösa. Sannolikt är det gratis så det kan sända ut ett rymdskrim. Handhåll till Holstads stämmes video. Video. Leiden Kutsjo. Vad var det? 665. Den här tog. Vi prøver å se hva de holder på med oppå der. Kunne de vil flytte steggene, at det ble for bratt, eller frem til ja. Må bare beklage at ikke fotografen greier å holde kameraet bent. Eller stødig, da. Ser det faktisk ut som en har bestemt seg. Usch, det er nesten 50 meter over havet. Skal bare prøve å få vis litt av avstand. Jeg kan forsikte dere at ingen har spørt. Vi
inte så mycket nerva i den där karen. Rören ner. Då är avstånd på toppen. Unika bilder. Är det cocktail i kaffen idag? Ska se det. Det är nog kanske har det här, ja. Flötis, chokobitar och fruktcocktail. Kan du ha det något bättre? Nej. Det är ju inget sånt. Cocktail, fruktcocktail, sirup. Ja, sirup. Lyftsus. Karamellsaus och... Nej, det är bra. Då kan Svein ut alla sina godsaker. Pes, jag. Någon som täckte den ju ofta, det var flera folk, ja. Täckte till på första försök. Så är det? Ja. Har du gjort det förr eller? Nej, jag tyckte det var svart. Nej, nu får han ner i tuppen. Nu får du ner i, ja. Gå upp och hämta också, sa jag. Nej, det är alltså patina lite sådär. Har du gjort det patenten, jag har sett? Som vitt. Det är så rätt med fordon. Det står nog räcker nog på. Det är på avgrunden så långt. Ja, ska ta bilder av skorna dina så jag får se hur galet det är. Det är fort. Det är pinnar och blinken och in i linser på hela grejerna. Ser du vad han gör där? Ja, stor blink. Här kommer han, onkel. Här ser jag en onkel på besök. Nu har du smilet i fotografen då? Nej, jag smil alltid. Man har fått en fjäs att jag med för min jävla stora huvud. Nej, men cykelhuvud är jag syns.
fått på lappen på taket. Och det ser bra ut. Ja, velkommen til Grip, Nils. Takk. Kom igjen, så har vi gått til huset. Ja, da. Kom igjen, så har så ska vi ut med par kasse. Ja, men det tar det. Som vanlig. Det är ju en vanlig med det. Thank you.
med fyra bakom. Där.